Hej, hej. Välkommen och tack att ni tittar. Verkligen tack. Och jag tänker alltid på att man investerar tid i att lyssna på en skärm. Tack så mycket. Och jag har nu fått ännu mer prenumeranter och jag vet inte så riktigt hur jag ska hantera situationen här egentligen. För att det är lite utanför vägen, om man så vill. Men idag, en dag innan jul, jag vet inte vad ni känner. Först vill jag säga, i princip har jag haft två saker som jag vill först kanske säga innan jag glömmer detta. Första är, hallå Åmål, nu pratar jag direkt till Åmål. Och det var också en annan, jag avslutade min video att jag älskade Carl Bildt. Också. Trots enligt min förmodan han är verkställande direktör. En av de viktiga verkställande direktörer från Jacob Wallenberg. Och jag har också pratat med min dotter om Carl Bildt nu, alldeles nyss i telefon. Inte direkt för förberedelse för mitt förklaring varför jag älskar Carl Bildt. Utan mer så, jag hade ingen tankar. Jag kommer sätta mig hit och försöka säga varför Carl Bildt är också på min älsklingslista. Om man uttrycker det så, det är ju inte... Man kan ju nästan tänka att man är att jag skulle bedöma mig som homosexuellt. Absolut inte. Jag älskar ingenting annat mer än kvinnor ur det där perspektivet. Kvinnor. Apropå Carl Bildt, varför älskar jag Carl Bildt? Egentligen måste jag göra en hel föreläsning om varför jag älskar Carl Bildt. Och det vill jag inte, det går ju inte, jag har bara 15 minuter, 3 minuter är redan borta. Alltså jag vill inte hetsa mig genom en Carl Bildt åsiktsgivande eller någonting sånt. Men till slut tänkte jag på en människa som heter Daniel Ganser, som är den där stora stay behind informationskällan för mig i alla fall. Och han pratade mycket om hämndkänslor, om negativa förgreningar i sina känslor. Och för mig finns det ju, om man ställer en fråga, ja, älskar du mänskligheten? Skulle du också säga, ja, jag älskar den, antagligen, det vet jag inte så riktigt. Och mänskligheten omfattar ju alla människor. Då kan jag inte säga, jag älskar mänskligheten utom... Då älskar man redan inte mer hela mänskligheten. Så, ur den där vinkeln skulle jag hålla mitt föredrag. Men jag älskar i alla fall Carl Bildt också. Och sen, det var det ena. Vi kanske kommer tillbaka till det. Eftersom vi kommer tillbaka till Carl Bildt också. I en stor utsträckning. Som sagt, verkställande direktör av Jacob Wallenberg. Den andra saken var PCR-test del 3. Den vill jag också hålla ganska kort idag. För jag ville prata lite grann om någonting annat som kanske mer berör. PCR-test del 3. Till den vill jag bara säga när pandemin börjar. Eller... när pandemin började, om man så vill, då uppträder ganska snabbt en vetenskap, en expert i mina ögon. En expert i den riktningen att han var den mest citerade vetenskapare, eller vetenskapsmän. Den mest i alla de där... Naja, tidningar, vad vet jag, Science och Nature, vad vet jag, vad vi ska läsa.
Der fanns en der på områden virologi, epidemiologi och så vidare som är ju delat också ganska mycket. Och han heter Bakhti och han var professor på en tysk universitet. Han har skrivit en bok om corona ganska till början. Och efter du har läst den där boken av en expert, kommer du på att det pågår någonting annat. Som sagt, det är en expert som jag tycker är en expert. Och som jag har sett många föredrag av honom. Han har väl en thailändsk, han heter Bakhti, om man så vill vara. Han är som barn eller så, han kommer till Tyskland i något avsnitt eller vad vet jag. Han är i alla fall ganska så tysk på ett avsnitt. Ja, och detta är del 3 i PCR-historien. Det kommer flera delar. Men nästa handlar igenom PCR-testet som sådant. Ni kommer ihåg. Informationssystem för sig avsluten. Och sen påverkandet av själva testlängden. Två saker som ingen kommer och försöker att göra någonting. Och det kommer flera sådana delar till PCR-testet. Nu har jag läst på SVT att det kommer en ny variant av test. Okej. Spännande. Så, och nu är det... Nu vill jag egentligen prata lite grann. Julen, nu är det 23. Min syster har födelsedag idag. Jag har två systrar. Ja, hon har födelsedag idag. Det var inte bra för henne när jag var barn. En dag innan och ha så apropå presenter och allting. Bla bla. Ja. Och sen är det jul. Och jag pratar med min dotter. Hon åker. Jag vill kanske börja med att jag vill ge min, alltså en del i familjens situation som återspeglar ganska bra vårt samhälle. Och det är ju jättebra. Så det är ju så en tänksam tid som man kommer ihop eller inte. Många människor känner sig ensam. Och ibland kan man ju tänka sig, är det bra att känna sig ensamt ihop med någon eller att känna sig ensamt? Och jag känner mig inte ensamt, inte alls. Absolut, jag är ju sådär så steppig. Och sen, något annat också. Ja, min dotter åker, hon blir hämtad av sin mamma, alltså hennes mamma, som jag har mina barn ihop med. Med lilla Josef och Ulva. Och de åker där de bor. Och mamman är, om man så vill, på radikal andra sidan. Ja, så är det. Och min ena dotter också, men din andra dotter som hon nu hämtade. Med henne pratar jag normalt om och så vidare. Angående också förtelse här och så vidare med corona. Och de har nu några, det är väldigt special eller så, eller vad vet jag. Alla har nu naturligtvis sina egna tankar och så vidare. Men jag tycker att det är bra så att det blir så just över den där julen. Att hon är med där. Det blir intressant. Och hon ska åka utan förväntningar, har jag sagt till henne. Om hon nu gör det eller inte vet jag inte så riktigt. Men i vår familjens situation återspeglar sig ganska bra den där partificeringen av vårt samhälle. Det blir ju bra, allting till slut. Jag har lovat min dotter att nästa jul firar vi alla ihop och är alla glada. Vilket lovande, egentligen ganska oförskämt från mig. Men
Ja, ja, ha jo en plan. Tja, also hun, also min ex-fru, om man så vil, ja, vi var gift på rekommendation av tyska ambassaden i Berlin. Eller det var vel ingen ambassad, eftersom ambassaden var fortfarande i Bonn, eller ja, jeg vet ikke noe sånt. Med henne i alle fall har jeg mine to barn. Og en underbar kvinne. Bare på en annen vei enn jeg. Og det er jo interessant. Altså, vi har ikke, hun prater ikke. Altså, dette med, jeg er farlig i noen avseende. Jeg er farlig i noen avseende. Det er så at man ikke kan mer prate med meg. Da tenker jeg på den unge Werther, den lidende av unge Werther. Jeg vet ikke hva man sier på svensk. Von Goethe. Vet ikke om ni har lest boken. Det finnes en historie rundt boken når Goethe, det var i prinsipp når Johann Wolfgang von Goethes entré i noe avseende, var den der boken. Og kort efter boken drog man tilbake boken. For at mange unge menn tok sitt liv. Og det ser bare for at hvilken makt ord kan ha. Og det behøvdes jo unge menn. Og litt grann. Så jeg vil ikke så. Oi, nå dropper min nese, det er litt kaldt her. Jeg vet ikke så riktig. Ut her, vi er våre ut. Vi er våre ut. Og den der boken, den er virkelig bra. Den rekommenderer jeg alle at for sine kjensler lese boken. De lidende og unge Werthern, eller hvem? De leidende junge Werthern. Oh Gott, nu blir jeg fullstendig i mitt huvud. Den der boken i alle fall. Det var lenge sen som jeg leste den der boken. Den kommer jeg nu på. Den der strecket går i alle fall gjennom våran familie. Vi har sikkert en på dansk tysk siden og svensk siden og hva vet jeg. Ulike karakterer så der. Men jeg vet ikke så riktig om jeg tenker så mye på min skandinaviske delen som henger opp med mine døtre eller på min egen familie, den der, eftersom jeg har levd med den der øst-vest grejen också. Och min mamma bara, hon hade 8 syskon i princip. Som nästan alla bodde i Västtyskland. Jag menar med den där delen och mina systrar, vad de håller på med och så. Det är ganska rörigt överallt. Och jag åkte tidigare med mina barn till Tyskland, till julen, så det var lite annorlunda firande då, så vidare. Men i våran familj, i Peters familj, det var alla sådana personer som jag. Och vi pratade ganska högt. Alla. Högt som här atombomber. Det är i princip vårat vanliga umgänge. Varför ska man inte vara det man är? Så det är jag fortfarande. Och man är rädd här för mycket aktion. Det betyder hot i något avseende. Och det är ju lite synd. Hot är ju en rädsla som man bör bekämpa, tycker jag.
Ja, i alla fall, jag har ju också, jag tänker nu kanske att börja någon gång att hålla med föredragsmässiga saker. När jag håller föredrag så är det mer med så en med pappret, med som sheet och teckna själva. Jag är ingen powerpoint-typ, så det är, jag tycker att det är ganska grymt. Alltså det kan jag bara passande ibland, va? Men för eftertanke är det andra. Tycker jag i alla fall är den där metoden med som sheet jättebra, där man, och det kan man också efterfölja hela vägen i princip så lite grann. Alltså det är många neurologiska andra förknutningar än om du gör en PowerPoint-presentation. Beror också antagligen lite grann på förväntningsläge. Om man vet att den gör det så, så ställer man sig in på att se hur någon modellerar sin föredrag. Och nu är det 16 minuter. Och man får så ett break, varför? Jag tror att man måste göra det en gång till. Eller jag skickar det ut bara så det. Nej, jag har inte gjort någonting en gång till. Nu gör jag det inte heller. Jag skickar ut detta. Vi hörs imorgon. Jag vet inte. Kanske imorgon gör jag någon slags överraskning eller så. Jag ska tänka efter. Jag tycker om er, alla som tittar. Det är sensationellt.